Eller? Nej! Banja för butt! Nej men låt bli mig! Nej! Och hur kom jag över berget? Varför? Nej! Jo! Kanske! Nej! Åh! Det gillar! Helvete! Nej! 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 Ja, men hur fan gick det där till? Fast stod inte det automatiskt. Oj! Nej! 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 Flytta på dig! Och så fick jag börja från början, din jäkla rövhatt! Men! Nej! Nej! Men vad i hela helvete? Nej! Men hallå, vem är det som håller på så här? Så vad har du för puffar som kommer ur röven på dig? Vad är det för någonting? Fiskar! Det ser ut som bubblor.